Varmt välkommen till årets Kock Talks. Idag ska vi prata om restaurangen efter pandemin. Hur kommer den se ut? För att bena ut detta så har jag fantastiska gäster. Frida Ronge, du är kreativ ledare på Tak. Stämmer. Johan Jureskog, AG Jureskogs, Rollskök bland annat. AG Kötthandel och ja, lite andra grejer. Lite andra grejer, precis. Och Nina Wahlgren Gill som är marknadsdirektör på Menigo som ju har tusentals restauranger som kunder. Jag tänkte börja lite grann innan vi går in på det här riktiga framtidsperspektivet. Johan, om vi tar en nuläges temp, var står vi just nu skulle jag vilja säga? Ja, men om man får backa lite grann så var det den största käftsmällen jag fått yrkesmässigt. Vi hade gjort väldigt många investeringar och vissa har inte gått jättebra som tåget, som det brukar göra när vi öppnar ställen. Corona tog oss ganska dåligt likviditetsmässigt. Så fick man ju panik liksom. Ändå hatten av för regeringen att de skötte det här så bra. Att det skötte så bra började jag också fråga mig så här, fanns det en plan för det här? Det är helt galet att det gick så bra. Det var ju liksom, vi skrek, en vecka senare hade du pengar på banken. Att det gick så lätt, det ställer många frågor. Sen har faktiskt vi haft öppet sommaren AG och Rollskök, och det har vi inte haft förut. Med facit hand så Rollskök, när vi tog över det 2003, så var ju vi, förlåt att man säger det här, men lite så här trendsättare. Det har gått bra för oss. Och trendsättare menar jag inte matmässigt, utan hur man driver restaurang. Jag tror att det är många som har tittat på oss som ett skolexempel. Vi stängde alltid sommaren. För att vi vill ta det lugnt och stänga av mobilen och så vidare. Medan då hela liksom nya generationen av kockar som har öppnat egna etablissemang alltid stängt sommaren. Vilket har gjort att Stockholm har varit kanske en av de tråkigaste gastronomiska städerna i norra Europa. Vi kommer aldrig stänga igen. Vi hade öppet. Så kommer det förbli. AG har gått som tåget alltså. Man får säga folk som inte bor i Stockholm normalt som kan gå till AG har verkligen besökt AG i somras. Rollskök har haft lite tuffare. Både jag och min kompanjon Claes hade kunnat tagit gift på att Rollskök skulle klara vad som helst. För det är så etablerat och har en sån lång historia med ekonomisk trygghet. Alltså där har vi fått sån smörj. Alltså. Vad är din förklaring då? Jag tror att många orsaker, men den stora orsaken är att vi har nog inte fattat hur mycket turister vi har på Rollskök. För de står i varenda sån här gammal guidebok och vi är alltid väldigt högt uppe på TripAdvisor och så vidare. Sen är det fasta bord och det är väldigt trångt. Det brukar jag säga att det finns få restauranger som Rollskök som har så många gäster som typ sitter på varandra, vilket gör det jäkligt trevligt och unikt. Det tror jag är de två stora orsakerna. Vi kan inte riktigt hålla restriktionerna med borderna. Så nu är det varannat bord som gäller, vilket gör det jättesvårt. Och den rätta roffeskänslan blir inte heller där. Liksom. Jureskogs har vi haft det ganska tufft från start. Inte från start, men här i Stockholm är det rätt överetablerat med fastfoodrestauranger. Lund vart heller inte riktigt den supersuccén som vi hade hoppats på. Så vi har verkligen tagit det lugnt och skärt så mycket vi kan. Men målet var ju att öppna stora drakar. Utmana de stora jättarna ute på E4 till exempel och i småstäder. Och där har ju, alltså, corona har inte funnits där liksom. Fast vi har då varit under luppen såklart av myndigheterna att vi sköter oss. Så har ju det var helt galet. Eller så har corona funnits där med mycket svensk semestrande, liksom mycket resande i Sverige. Nej, men ja exakt. Ja. Men Mjölby har ju varit en succé sedan starten. Och det är en drive-thru som ligger i rastplatsen där. Och sen så öppnar vi Värnamo nu 2 juli. Och det är, alltså, vi har haft 1400 gäster i genomsnitt varje dag. Mm. Och det har varit jättekul. Så nu jävlar ska Jureskogs ut i hela Sverige. Fantastiskt. Frida,
Du är ju kreativ ledare på Tak. Det är ju en restaurang som är belägen ganska mycket i ett cykelläge med mycket kontor runt om. Hur är läget just nu? Just nu så tycker jag att det är liksom väldigt mycket mer positivt än mars-april. För då var det som att det släpptes en atombomb på Brunkebergs torg. Med tanke på restriktioner att jobba hemifrån och vi har väldigt mycket business hos oss. Men sen har vi till fördel också våra stora terrasser. Både på Tak och Stockholm under stjärnorna med mycket utrymme liksom. Och vi hade ju lättare kanske att plocka bort bord i matsalen eftersom vi har så stora ytor då. Så där tror jag att folk liksom kände sig ändå väldigt trygga just i att vi har en sån volym på verksamhet. Så sommaren har ändå varit liksom helt okej, men vi har ju också behövt kutta liksom i personal och kolla på öppettider och sådär. Men liksom... Sommaren har varit okej, men hur skulle du säga att det är nu? Jo, men just nu så är det bättre än vad det var i somras. Mm. Skulle jag säga. Så vi ser ju, men det är ju, man står lite så här redo liksom, eller man behöver vara väldigt flexibel för vi vet inte hur det är nästa vecka. Så just liksom den här stressen som kanske man inte har haft tidigare tycker jag är ganska påtaglig just nu i att man jobbar månad för månad. Hur blir det liksom i oktober, november och när kanske inte våra terrasser kan vara öppet på samma sätt. Eller de är liksom öppna men det är inte samma stämning som i juli. Mm. Nina, ni har ju många restauranger som kunder. Mm. När du tar temperaturen på dina kunder, vad känner du då? Alltså, för att gå tillbaka lite grann till, vi brukar säga 10 mars, 11 mars någon gång där Danmark stängde gränserna och sen gick det väldigt, väldigt fort. Så tror jag att, vi och många av våra kunder befann sig i ett chocktillstånd. Alltså man förstod inte vad som hände. Det fanns en enorm shaming att gå ut på restaurang. Att man fick inte lägga upp att man har varit ute. För då, hur kan du inte ta ditt ansvar för pandemin? Så från det läget till där vi befinner oss idag har det hänt otroligt mycket. För det är det en kris gör. Den påskyndar ju liksom förändringar och beteenden. Och jag skulle säga att där vi befann oss då var det 50% omsättning. Alltså över natt mer eller mindre som försvann. Och idag ligger vi kanske på 80-85. Så att det har återhämtat sig jättebra. Framförallt ser man att svenskarna har varit ute och semestrat mycket i sommar och går ut och äter. Mm. Och jag tror att många har tänkt att jag tar de pengar jag inte la på en utlandsresa så går jag ut och äter på restaurang i Sverige istället och lägger pengarna där. Så Norrland har haft en jättefin sommar till exempel mot vad de brukar ha. Även västkusten har haft en jättefin sommar. Men storstäderna har det lite tuffare. Jag är jätteglad att höra att ni har haft öppet för att det är många som har stängt. Och det gäller alla tre, eller alla storstäder men Stockholm. Göteborg har det tuffare och det är väl den risken vi ser som kommer här nu i höst också. Vad händer nu när hemarbetet kommer att fortsätta? Vad händer när turisterna naturligtvis inte finns på plats? Så att, men det som är häftigt att se det är samtidigt den här kreativiteten. Det är ju en extremt kreativ bransch om man jämför med många andra branscher. Och det ser man väldigt snabbt hur det börjar liksom poppa i hjärnan på våra kunder och vad man kan göra. Och vi försöker bara vara där och vara partner till våra kunder. Hur kan vi stötta och hjälpa? Samtidigt som den här kedjan är väldigt sårbar för det är ganska låg lönsamhet genom hela kedjan. Mm. Så att, det har varit utmaningar, det har varit många kunder som har varit väldigt ledsna, som har liksom varit förtvivlade. Men vi ser liksom att, som du sa också, att regeringens stödpaket har kommit faktiskt våra kunder till godo väldigt snabbt. Sen kanske inte permitteringen är det som passar vår bransch allra bäst. Ja, men vad man kan konstatera, det är bättre än i våras, men osäkert någonstans. Mm, precis. Jag måste ändå flika in där och säga, för det handlar jag inte mer riktigt, men den klassiska kylan när den smäller till lite grann så har det ju också Rollkök faktiskt kommit tillbaka någorlunda sista 2 veckorna som man liksom följer upp av what? Har det händer grejer och AG också har att göra så jag skulle vilja också säga att vi är uppe någonstans om man nu tittar på Rollkök sista 2 veckorna så är vi uppe i 80-85. Så det... Nina, du nämnde också all den här kreativitet som vi ser och jag tänkte att vi skulle liksom blicka framåt och först tänkte jag att vi skulle låta höra vad Tarek Taylor säger som har Malmö som utblick. Det är ju som artister som målar liksom med breda penseldrag i köket, i matsalen, hur verksamheterna ska se ut, nya sätt att servera, att äta. Jag har lite kvar i trädgården men det är inte mycket. Vi är duktiga på att ställa om. Vi är innovativa. Vi är liksom hela tiden på tårna för att hitta nya lösningar. Sådana branschen alltid varit och då kommer den alltid vara.
Vad framtiden har att erbjuda är oerhört svårt att säga. Om det kommer vara restaurang så som vi minns det, eller om det kommer bli på ett nytt sätt. En sak är säker i alla fall, och det märker jag ju själv när jag reser eller jag ska bo på ett hotell, att bufféer, de har nästan försvunnit. Frukostbufféerna, de lyser med sin frånvaro, och jag ska nog vara riktigt ärlig och säga att under rådande omständigheter så är jag inte riktigt bekväm med att gå till en buffé och äta. Det är många verksamheter som kanske har 40-60% av sin totala omsättning under julen, just på julbord. Och för dem blir det här en enormt tuff period att ta sig igenom. När gränser stängs och import inte längre är tillgänglig på samma sätt, så blir det lokalproducerade och det inhemska otroligt viktigt, aktuellt, spännande. Och det pratas ju vitt och brett om hur Sverige ska kunna bli självförsörjande. Det kanske vi inte kan bli i alla avseenden, men att den lokala produktionen höjs och att vikten av att producera lokalt blir större, det kan vi vara helt eniga om. Det råder ingen tvekan eller tvivel där som helst, överhuvudtaget. Men bufféerna, barserveringarna, de här stora samlingarna där man bara går och plockar utav annat som folk har pillat i. Kanske har den eran gått mot sitt slut ett antal år framöver. Mm. Han ställer ju frågan om restaurangerna kommer att finnas kvar, som vi minns dem. Mm. Vad säger du, Frida? Det tror jag, hoppas jag verkligen. För det är, som vi diskuterade lite snabbt här innan, ett mötesrum, en känsla, en miljö där människor får utrymme att äta och umgås på ett annat sätt. Jag tror absolut att de kommer finnas kvar. Men precis som vi diskuterar med restriktioner runt omkring, att man kanske är ännu viktigare med hur många människor som är i samma lokal och hur, som till exempel med bufféer, som på hotell, det finns ju fortfarande liksom hotell som har frukostbufféer och sådär, men att man har hittat nya system att gäster får en tid att gå till bufféer och hämta mat. Och att jag tror att man hittar liksom... Så digitaliseringen tar sig in? Ja, exakt. I liksom att det blir även när du får en tid, som att du får en... När du bokar ett bord så får du en buffétid helt enkelt. Så jag tror kanske inte riktigt som Tarek Taylor där att alla bufféer kommer slopas. Ja. Jag tänker på en annan sak. Du har ju gjort många saker för att skapa upplevelser. Och bland annat något som det som kallas för Hotel California. Ja, precis. Du får gärna berätta om det. Ja, men det var ju ett jätteroligt projekt som vi gjorde tillsammans. Hobo Talk gjorde tillsammans. Hobo är ett hotell. Ja, precis. Mm. Hotellet som ligger på Brunkebergstorg. Under Talk då. Så vi gjorde ett samarbete tillsammans med Volkswagens transportbilar där vi... gjorde egentligen en hotellsvit av en transportbil då. California Ocean heter bilen och det är en sån riktigt härlig campervan. Så då kunde man boka den här bilen som en hel eller som en halvpension. Och då hämtade du bilen på receptionen på Hobo och så fick du då ett signerat matpaket som jag hade satt ihop med frukost och middagar och sånt. Och så stod bilen parkerad ute på Brunkebergstorg och så hade vi liksom gjort bilen som ett hotellrum med allt ifrån liksom linnen, schampo och balsam, korgar och lite pynt och så att det verkligen kändes som att man kom in i en hotellsvit och då förberett matupplevelsen till. Och det här hade ju inte hänt om inte... Nej, det tror jag. Nej, det tror jag inte. Nej, och det här, jag testade ju konceptet själv då för att liksom säkerställa att det faktiskt funkade. Och det var ju alltså hur härligt som helst, för att du kunde ju dessutom hitta platser som du kanske inte hade åkt till annars liksom. Att du kollar mer på den svenska marknaden och liksom får den här extremt lyxiga hotellupplevelsen i en ännu lyxigare miljö enligt mig ibland, som är liksom helt fri då. Och just då att maten också var påkopplad på detta, att det var en riktigt nice frukost eller, och en ramen på kvällen i den här miljön blev en, ja, det blev en fullständig succé. Min fråga är då, tror du att när vi går ur pandemin eller lär oss leva med den, att vi har en ny hög kreativ nivå, att man som
kröga eller restauratör, eller i det här fallet också hotell, måste vara mycket, mycket mer alert och förändringsbenägen och komma med nya koncept? Ja, jag tror det, för att nu förväntar sig också våra gäster kanske den här aktiveringen på ett annat sätt. Och om vi ska kunna behålla kanske mer turism i Sverige och Norden, så tror jag att vi behöver vara mer kreativa. Och jag märker det själv på där jag är i läget just nu, så jag känner jag mig extremt kreativ. Och som jag sa, jag vet inte om det är en sån överlevnadsgrej, liksom, att det bara så här, man vill rädda allt som sker. Men det har, jag tror att det är viktigt, för att man kanske har varit lite bekväm i restaurangbranschen att bara öppna upp ställen och ta att det är för givet att gäster ska komma och så här. Så, nej, men jag tror absolut att det är jätteviktigt med att vi håller oss uppe i den här kreativa utvecklingen som sker. Och hjälper liksom människor och gäster att tänka på ett nytt sätt. För att alla det här, just det här Hotel California som vi gjorde, liksom, det tog slut på 2 minuter när vi hade lanserat det. Och alla gäster har liksom i princip varit så här, det här är det bästa vi har liksom varit med om. Mm. Av ganska enkla medel i att så här, bilarna fanns redan. Vi bara pyntade dem med faktiskt grejer som fanns på hotellet och med mat och en beskrivning, så här gör du själv. Så vi hade ju gjort buljonger och liksom, förberett mycket för liksom, gästen, så den behövde steka och koka ihop grejerna själv. Men beskrivningen att få restaurangupplevelsen i bilen var ju klar. Vad säger du, Johan? Tror du också det här att nu kommer surgubben. Du måste ha en högre kreativ, nu kommer surgubben. Det ska vara som det alltid har varit. Nej, nej, det vill jag inte säga, men jag vill backa ett steg och säga, vad är vi på väg? Och ta bort pandemin. Vad är vi på väg? Men det ska hittas på nya saker. Det ska liksom, alltså, för att höras och synas idag, så måste vi tänka på miljön. Vad kostar det att ta fram nya koncept för miljön? Det måste man fråga sig själv. Hela den här kreativa biten, det är upplagringar, provsmak, absolut. Men för att höras och synas på Instagram, det är inte hållbart. Alltså hela den här Instagram-historien, jag undrar, vad är vi på väg? Det första jag ska göra när jag går i pension, det är att stänga av det där. Det kan jag säga. Jag tycker att, visst, det är jättekul, men någonstans så är det inte hållbart att byta menyn hela tiden. Det kostar på miljön jättemycket. Det bästa för miljön är att man har samma mat hela tiden. Kanske byter var fjärde, 4 gånger, följer säsongen och så vidare. Men hålla på och kreera och så vidare, det kommer inte funka. Jag tror det finns så många nivåer av matlagning. För ni båda representerar ju en väldigt hög nivå av matlagning. Och en matlagning som man också, man är ju beredd att betala för en upplevelse. Man är beredd att betala för att få space och massor med andra saker. Men det finns ju den här enormt stora volymmaten också i Sverige och i alla länder. Men märker du någonting av dess, alltså det här att era restaurangkunder vill beställa nya typer av mat, ja, men, och växlar oftare menyer? Jag skulle säga precis på Johans spår att vi har varit tvungna att dra ner sortimentet under den här perioden. För vi har sagt att vi kan inte ha 40 köttbullar i sortimentet, för att en kund tänker, ja nu kanske inte just eran, men ta offentlig verksamhet. Vi ska ha exakt den här köttbullen, exakt den här, och då får vi köpa en ny. Utan vi har dragit ner sortimentet, och det gäller även färskvaror. Och jag hade faktiskt en väldigt framstående kock som sa till mig, ja, kanske är så att vi behöver faktiskt inte exakt den där basilikan som kommer exakt från den där kullen på Toscanas kullar längre. Vi kanske får nöja oss med det som finns. Men det är det jag menar också med att det är ju det som är kreativt. Ja, kreativt exakt. Behöver inte vara att finns, hela tiden hitta på nya saker, utan använda det som vi hade med den här konceptet till exempel, var ju att allting fanns ju. Ja. Men man hittade att servera det i en ny miljö liksom. För jag instämmer där liksom, att det handlar mycket om att hela tiden vara proaktiv, men jag tror att man kanske blir mer smart också i ett sånt här läge. Mm. Ja, men det är väl klart, men pandeminmässigt, absolut. Jag hoppas verkligen inte, för Tor Wretman kommer vrida sig i sin grav om vi inte fortsätter med julbord till exempel. Mm. Jag är helt inne på ditt spår att om man tittar på fast food, de som kan fast food på riktigt, med då apparater, allting är uträknat i minsta detalj. Hur länge håller det här?
Sen får man göra slängare eller äta upp det till personalmat eller någonting, för slängare det ska vi verkligen inte göra. Men att man jobbar med fräschare produkter hela tiden, jobbar närmare sina leverantörer för att verkligen äta upp allting. Jag tycker det skulle vara jättetråkigt, även fast jag äter buffé en gång om året och det gör jag på Operakällan. Så jag är inte kanske det normala, men face it. Mm. Ni har tusentals gäster på era hotell. Hur ska du föda dem alla kartmässigt, rent ekonomiskt? Mm. Det går inte. Nej. Man kan hoppas ju att det här dåliga mellansegmentet försvinner. Ja. Alltså den här slentrianmaten, den här maten som inte är bra vare sig för miljö eller hälsa. Som vi bara stoppar i oss för att vi måste, för att vi ska äta någonting när vi jobbar och bara ha en halvtimmes lunch. Ja, men, den kanske, då ska man ha bra snabbmat. Jo, men det finns ju, jag ska inte säga någonting, men det finns ju ett gäng ställen i stan som man undrar, vem är det som äter här? Mm. Som har då buffékoncept. Mm. Och de tror jag kommer få tufft. Mm, jag tror också just den logistikgrejen på hotell till exempel, den kommer vara helt omöjlig att lösa utan att ha en buffé. Men förhoppningsvis så går man igenom sitt sortiment. Man gillar ju buffén också. Ah. Alltså, det finns ju en, men inte den här svulstiga. Jag tror att det här svulstiga kanske kommer att försvinna. Att det är sån överdåd. För det är både sånt man kan reagera. Vad gör de med all den här maten när folk har gått därifrån? Mm. Bra. Vi ska lyssna på en annan röst också. Mm. Från en person som kanske har det ännu tuffare. Marcus Samuelsson. Driver Red Rooster i New York. Pratade med honom hemdagen. Och hans bedömning var att kanske 70-80% av krogarna kommer gå omkull. Det är vad Marcus säger. Vår industri, vår restaurant, hospitality industry är verkligen under en absolut tuffaste situation vi någonsin har varit i. Kunderna har ju redan ändrat sina vanor. I urbana ställen som New York, Stockholm, London, kanske 10% går tillbaka till sina kontor. Det betyder ju att de här urbana städerna kommer se annorlunda ut och behoven kommer se väl annorlunda ut. Så hur man levererar kommer vara helt annorlunda. Hur mycket av restaurangen, om det var 5% av restaurangen innan, det kanske är 70% av restaurangen nu. Så man måste ju komma upp med en restaurangprodukt som möter kundens behov. Annars är det en hobbyverksamhet och då har man en helt annan, så har man om helt andra. Hur tycker du man kan agera när man befinner sig mitt i liksom en kris som den här för att förstå kundens behov? Det kanske inte är tid nu att bara titta på och hoppas vi får en Michelinstjärna till. Nej. Istället för att möta Eva som bor rakt över gatan, istället för att söka den kunden som kommer utifrån som är banktjänsteman, whatever profession, right? Ja. Och det finns en lokalism här som man måste ta hand om. Och det finns en lokal relevans som måste känna så att, hej, den här restaurangen här, den är inte för dem, utan den är för oss. Ja, precis. Och det är ju någonting som alltid känns relevant. Det är så vi byggt Red Rooster på. Det är Red Rooster, en lokal restaurang. Ja. Sen kommer det turister och andra människor, men grund och botten är för det lokala, för att få jobb och kunna få ha en möjlighet att träffas. Han lyfter in en annan aspekt. För en aspekt som man ofta hör, det är ju att gästerna efterfrågar mer lokalproducerat och de här lokala värdekedjan, lokalt hantverk. Men han lyfter också in det han kallar för lokalism. Att också se sin restaurang som en del i närområdet. Och du nämnde ju här med Rolfs kök att ni kanske trodde att ni hade mer stammisar än ni hade. Mm. Är det någonting som ni tror kommer också att bli en mycket tydligare del i liksom stadsdelen man verkar eller staden man verkar och kanske inte förlita sig på lika mycket affärsresor och turism? Ja, alltså som jag nämnde också innan, just det här med liksom den kreativa utvecklingen har ju också, eftersom vi ligger precis i ett businessområde och har jättemycket business runt omkring oss, har ju märkt att vi har tappat mycket av just den typen av gäst. Men och med att aktivera verksamheten på ett annat sätt. Till exempel så har vi startat ett afternoon tea-event på söndagar. På en tid som egentligen hela restaurangen är stängd. Där vi liksom har varit våran vilodag. Som vi istället har aktiverat med ett koncept som inte har varit tillgängligt tidigare. Vi har liksom 100 personer på väntelista varje söndag. Och det här var bara en ren chansning. Är detta någonting vi vågar göra nu? Liksom, och inte. Så där upplever jag också, i och med att vi hittar på nya saker att aktivera vår befintliga verksamhet, gör också att vi når en annan kund och en annan gäst. Liksom.
att så här, ja just och det, det är det mer kan en lokal gäst ja, som precis, kanske blir exakt. Stammis över tiden. Ja, exakt. Mm. Och också liksom att företag har bokat, börjar ju ändå boka på middagar också, men kanske i mindre sällskap. Mm. Och jag kan ju säga att efterfrågan på våra chambre separé är ju större än någonsin liksom. Mm. Så att jag har tyckt att det har varit kul att så här, okej, men vad gör vi nu då på den här ytan? Jag har också arbetat med ett yogakoncept nu där vi också utnyttjar verksamheten på en tid som är på morgonen. Liksom, och fram till när vi egentligen öppnar för lunch och så här, hittar in, sätt helt enkelt att hitta en annan målgrupp som kanske inte har hittat till oss innan. Och jag tror att det finns liksom nya marknader att ta. Jag menar, jag bor ju ute i Bromma, Spånga där ute. Det finns ju liksom inte en restaurang att gå och käka lunch på. Foodora och Uber har liksom inte ens kört dit. Mm. Och det är ju samma sak i Nacka, vet jag. Hur kan man skapa härliga upplevelser där? Och jag vet att jag pratade med representanter liksom från våra kunder tidigare. Varför gör man inte det? Nej, men det, vi får inte lunchen där ute. Innan pandemin då. Mm, ja, men nu är ju lunchen där ute. Ja. Jag tror att många som sitter hemma och jobbar gärna går ut en timme och käkar lunch. Om det är någonting som är bra. Så att jag tror det finns ju nya marknader att etablera sig. Men kanske att innerstan inte är, kommer att vara den. Liksom. Ja. Mm. Jag vill lyfta in en annan aspekt också. Jag pratade häromdagen med måltidshistorikern Rickard Tellström. Mm. Och han är väldigt övertygad också om att titta tillbaka historiskt att när vi går ur pandemin så kommer vi gå ut i ett samhälle som är mycket mer glatt. Han benämner till och med det glada 20-talet. Mm. Men han menar också att pressen på restaurangen kommer bli ganska hård därför att vi kommer vilja fjärma oss mot det som har varit och skillnaden mellan vad man kan göra hemma och vad man får på restaurang kommer att öka. Och min fråga är, tror ni att det är så att man måste anstränga sig lite mer för att verkligen skapa den unika restaurangupplevelsen eftersom gästerna i hög grad kommer att efterfråga det? Men alltså, får jag svara på den? För att jag tycker att där är ju fel av honom att säga det. För att, vad är ett restaurangbesök? Det är ju så mycket mer än mat. Alltså, det vet ju både Frida och jag att det är väldigt många kockar som slår sig för bröstet och säger så här, min mat, det är det de kommer för. Men så är det ju inte. Utan det är en helhetsupplevelse från att du liksom går in och blir omhändertagen. Du får roligare mat. En nystekt vinschnitzel, perfekt stekt, det kommer du aldrig åstadkomma hemma. Med vinet porlar från alla håll, det fylls på ditt vattenglas hela tiden. Du får ett glatt ansikte som tar hand om dig genom kvällen. Det får du förmodligen inte hemma. Så det tror inte jag. Alltså, restaurangupplevelse är något helt annat än att äta hemma. Mm. Det är ju därför alla går ut mer och mer och äter innan pandemin också. Vad säger du, Frida? Du pratar mycket om aktivering. Mm. Jag vet inte riktigt vad jag ska svara. Jag tror nämligen att man måste liksom, jag tror inte dåliga matupplevelser kommer att överleva. Jag tror inte det behöver vara unikt, men jag tror att den måste vara bra. Mm. Därför att en dålig matupplevelse, den kan jag skapa hemma. Men, jag är liksom ingen mästerkock. Men kommer en bra matupplevelse vara någonting annat när vi går ur det här än vad det har varit? Eller är det universellt? Alltså jag är inte så säker på det, därför att ibland vill man gå på AG eller på tak. Mm. Ibland vill man gå på McDonald's med barnen. Alltså man är ju i olika liksom modes i livet hela tiden. Och ibland sitter jag hemma och så bara, jag vill gå ut och käka lunch. Eller jag vill hämta hem lunch och käka vid datorn. Var gör jag det? I min närmiljö. Mm. Så att jag tror det handlar mer om, jag tror att vi fortfarande kommer vilja gå ut och äta jättemycket. Vi kommer fortfarande köpa jättemycket god mat. Men den får inte vara dålig. Och det tycker jag är jättebra. Mm. För då tar vi bort det här feta, miljömässigt ohållbara. Det är kanske det som kommer att försvinna. Och den andra sidan av det här myntet är egentligen att man vill ta med sig restaurangen hem. Mm. Jag tänker att med hela takeaway och hela interaktionen egentligen mellan restaurang och hem. Mm. Och där har man ju sett en ganska stor tillväxt. Vi har sett hur den här typen av aktörer som också liksom kör hem mat ökar väldigt mycket, inte bara i storstäder utan också mindre städer. Så tror ni att ökningen av takeaway har kommit för att stanna? Mm. Jag hoppas verkligen det, för det är det jag tycker är så himla underbart i andra storstäder, liksom New York och Shanghai och Tokyo och så här. Du kan ju verkligen få en så perfekt lagad maträtt hemkörd till dörren. Och där upplever jag verkligen inte att vi har varit i Sverige på liksom generellt på mat, men kanske på viss typ av mat, sallader och liksom bättre hemt sushi och sånt där kanske. Men liksom att den servicen helt enkelt kvarstår på en restaurang som har en högre ambition. Mm. Det skulle jag tycka hade varit en väldigt härlig utveckling. Mm.
För det är inte alltid man kanske har möjlighet att gå på restaurang även fast man vill ha nivån restaurang hemma. Så det, jag hoppas på det i alla fall. Det är, men jag håller ju med. Upplevelsen som du får på restaurang, den får du ju inte. Men man kanske har förhinder att vara på fysisk plats, men ändå... Precis. Min bästa vän har restaurang Gräska i Barcelona. Rafa Peña, supergeni. Och jag älskar ju Spanien och vi är verkligen som brorsor. Han var med och startade upp Rollkök en gång i tiden med mig. Rollkök är inte jag som har startat. Men han är involverad nu i någonting som han ska åka i alla världens stora städer och starta. Och det är Black Restaurants. Och det funkar ungefär så här. Det är någon med för mycket pengar som har startat. Och allting handlar om att ta med maten hem. De bygger alltså upp i en förort ett kök. Och i det köket så bygger de upp 10 koncept med menyer. Vilket gör att det är kostnadseffektivt. Det är få kockar som behöver fylla på påsarna. Vilket gör att det oftast är problemet är, i alla fall för oss, till exempel Rollkök AG. När man köper takeaway från oss, då kostar det lika mycket som att sitta på restaurangen. Och sen får du betala hemkörningen också. Mm. Här blir det en kostnadseffektiv upplevelse. Och det är det här alla snackar om. Han sitter nu i Paris och London och New York och håller på att jobba med det här. Det tror jag är framtiden. Och det är verkligen det de håller på att satsa på. Så absolut, hemkörning kommer säkert bli större. Som Frida och jag vet att det finns ju koncept som är bättre att skicka i låda. Och det finns koncept som är svårare. Precis, men jag tänker också liksom på den utvecklingen som kan vara på takeaway. Att du får en beskrivning, typ som vi gjorde i Hotel California. Att vi hade förberett buljongen, vi hade förberett såsen, majonnäsen, kryddan och allting. Det här som kanske känns svårt att lyckas med i den perfekta smaken hemma. Utan det man behövde göra var att steka svampen eller koka nudlarna själv. Mm. Liksom att mer takeaway-koncept kan också utvecklas till att man har förberett alla de där grejerna och får göra den lilla touchen själv. Det är också en typ av... Det skulle jag ju vilja göra kanske från AG som jag behövde äta hemma. Då vill ju inte jag ha den biffen stekt innan. Nej, nej. Då vill ju jag kan ju du veta få. Så här. Det kan du få, så får du beskriva. Mm. Alltså, om man tittar kulturellt, liksom, vi såg Marcus nyss som pratade om den amerikanska marknaden i USA. Går ju över 50% av en människas matkrona går ju till utemat. Mm. I Sverige ligger den ju runt 22-23%. Så det finns ju fortfarande väldigt stor tillväxtmöjlighet i Sverige. Mm. Att jobba mer med takeaway och få att matkrona läggs mer på den typen av mat som faktiskt också skapar precis. Andra typer. Jag behöver inte stå mot andra. Nej men jag kan ju bara se liksom, dagligvaruhandeln. För där är jag ju involverad också med Johan Jureskog Selection. Jag tror att vi har ökat 300% i år eller någonting. Det är helt sjukt. Galet. Kanske kan konstatera att mat och matupplevelse blir allt viktigare för oss människor. Ja. Och att det inte är en påse pengar som är bestämd. Utan att och det kommer att, om du pratar med Rickard, menar måltiden. Det är en universell, så den har ju funnits sedan alla tider. Fiender, vänner liksom möts över en måltid. Och liksom, det är en otroligt liksom, central del av människors liv. Och vi vill ju att den ska ske så mycket som möjligt. På en restaurang eller med restaurangmat förstås. Härligt. Men jag har också känt en helt annan så här ödmjukhet och tacksamhet hos både personal och hos företag och hos gäster i upplevelsen. Liksom när de kommer till sitt jobb eller när man har serverat en lunch eller något. Då är det liksom någonting som man inte riktigt kan ta på som är en fin grej i det hela att man upplever tacksamheten och servicen på ett annat sätt. Ja, bra, men jag måste ändå också fylla i där att liksom... Vi är aldrig av med oss. Nej. Corona har ju fått... Det har blivit ett wake-up call för många. Ja. Och jag kan bara, ur vårat perspektiv som liksom har drivit Rollkök i då 17 år, mer än 17 år och AG över 10. Man har börjat sätta om sina verksamheter på ett annat sätt. Har vi jobbat på rätt sätt? Man har ju liksom luppat allt just nu, vilket är jäkligt bra. Men vi måste prata om den här rosa elefanten som står här borta också. För att faktum är, går ni inte ut och äter nu så har vi ett jätteproblem 1 januari. Vi pratar 70, 80, 50% beläggning mot vad vi hade innan.
kommer vi inte upp i de 100% så kommer det bli en massuppsägning. Mm. Och då kommer den riktiga krisen. Mm. Alla är ju så här, det är vi mitt uppe, det är över snart, lalala, helvete heller. Mm. Det stora jävla smällen kommer i januari. Låt det bli avslutande ord, nämligen en uppmaning till alla svenskar att gå ut och äta. Eller köp hem mat. Eller köp hem. Tvätta händerna. Ut och ät. Låt på varandra. Låt bli och laga mat själva. Ut och ät. Bra, tack så mycket Frida, tack. Johan, Nina. Tack. Och tack till alla er som tittade. I nästa avsnitt så ska vi prata om matupplevelsen. Vad är det mer i termer av upplevelsen på tallriken och ambiansen? Vi ses då.